kärlek i tajmen. Känner break i tajmen. Fine light in a beautiful sea. I chose to be happy. You and I were like diamonds in the sky. You were shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside, so shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky. I do I so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Whoa, yeah. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Kadiato Diamonds, varsågod Nicky. Kadiato, ibland är det väldigt viktigt med perspektiv. Alltså det här är då den superintroverta tjejen som klev in i juryrummet i våras till den här elektriska, fullkomligt elektriska artisten vi får se här på scen. Alltså du är Idols diamant. Jag blir så stolt. Jag vet att du har två storasyster, men jag känner mig som en stolt storasyster. Kadiato, jag har så mycket att säga så jag vet inte vad jag säger, typ ingenting av det nästan, utan jag säger så här, jag ska dissa Rihanna genom att höja dig. Genom att säga att när Rihanna sjunger den här som då är skriven av Sia, så sjunger Rihanna som Sia. Förlåt om det låter överkurs nu, men du sjunger som Kadiato. Det är väldigt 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 stort plus. Jag kan säga en sak. Förlåt. Jag kan säga en sak. Folk får tycka, tro vad de vill. Men med rätt låtar och rätt producenter så kan du faktiskt nå utanför det här landet. Och jag tror att det här uppträdandet du gjorde just nu är din biljett till Globen nästa fredag. Det får jag verkligen hoppas. Lilla, lilla fröken Keta. Kommer du ihåg vad jag sa till dig? Jag sa till dig, du har musiken i det, för jag känner flera. Jag ska inte gå in på det. Men alltså, ja, alltså, du, och, ja. Hade jag rätt eller hade vi rätt?